Står. Åh. Ej. Ja. Last Christmas I gave you my heart, and the very next day you gave it away. This year to save me from tears, learn how to someone special. Yes, I did it about God. The next day put away. Yeah, save me from tears. You found me special. Oh. Special, oh, Abela. Det är snart jul, jul igen. Corona jul, jul. Tyvärr. Hej, hur mår ni? Spara över det här. Jävligt hur mår ni? This year, save me from tears. Good to someone special. I had a good Christmas, I gave it my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, you went to someone special. Oh, baby. Låt. Kul låt det här. Bögs. Cry on. Står. Again. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it to me. Oh, good. Good. Får inte bli förkyld. Du ska babes.
in some session. Schön. Was soll denn? Yıkılık. Triple cash out. Şey alsa, o mesela, smink. Eskrimos. Daisy lan. Doofed, Daisy lan. Jag vet inte vad jag skulle söka på. Fan då. Ska vi söka på musik? Det försvann som helhet direkt. Söker man då låt. Lyssna på. Ta bort den direkt. Vad fan. Sökte man på någon. Så glömde jag bort. Du tar bort det. Nu kommer jag Okay.
Lifta. Kul här. Kör ju det i race. Missa en stund dit. Glömmer allt det att ta bort skriken. Glömmer att ta trött på honom. Jag glömmer rakt igen. Glömmer för allt det att ta bort skriken. Sats fan. Satsar. Vänta mig. Just det där. Jo. Wow. Oh.
Ti ho fatto vedere, mi ha fatto vedere. Sama. Ah. Peace. Oh dear. Oh,
And then I had a Sunday on it. It's better. Kör i fred. Och gör vad de vill. Så här bara. En minut. Blå! Det är julen. Skönt. Och Frod. Dick. Vad är det då? Klamen. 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 Klamen.
Oh, tiens, l'autre. Ranger. Allora, se la mamma la chiude, spiegami per fare. Glömmer förklara när de tar bort trafiken.
Oh, Nimbus. Ça va. Nimbus. Oh. Raga. Oh, Dosk. Där. Tick. Mikros. Tick. Åh. Yes. Tick. Borde spoilera. We're here to help. I'll look into it.
Oder schade. 50 Grad. Ja, fahren. Klar. Oh, aber ja, das fahren. Je suis d'apôtre là. Biene was. Bunker. Det här.
Hello, what was that? Hello there. Sunrise. Ensam session. Glitch är också borta. Fast en god mode glitch här i bunkern för att kunna få god mode by MC. God mode motorcykel. Kunde man få. God mode motorcykel i bunkern här. Den är också patchad. Såklart. Dick. Spännande. Santas. Tryck. Sen står det, trycker. Det var något. Okay, expect law enforcement to get in the way on this sale, but hopefully the phantom wedge we're lending you will get them out of it. Stick to the route, stop for nothing, make the drop. Spring of it now! Sådär mission. Dick. Stå. Hoppa in här! 15 minuter kvar! Hur är det? Skjuta in mig här! Hoppa in för helvete! Vilken fanskap! För fan är det! Kör för fan! Fan är det? Va? Helvete! Fem minuter. Först som händer är alltså förstört. Vad fan då? Helvete! Men vad fan då? Satans fans! Ja, vad piss också. Fan då? Fan, bara 15 minuter bara på oss. Jag fick uppstress här nu. Uppstress här nu. Fan, bara 15 minuter. 15 minuter bara ska jag. Bara 15 minuter bara ska jag. Fan, vad är det? Fan också.
Satan. 1500. Musiken, den är för högt ut på musiken. Ringa Lester. Ringa Lester. Själv. Johnny! Hey there. What can I? Okay. Keep in touch. Yeah.
Right. The phone bell is on. Good. Thank you. Ping on my old scrapper. Well, Skype, I don't pay up. Pay up. Kostumæk að þeirra bótar. Sæðan. Svona kostumæk að þeirra bótar henn. Óp, næs. Svona kostumæk að þeirra bótar henn. Kunnir þeirra. Mola botar han där. Så det andra botar han, nya hejser. Kommer ut till ön. Map expansion. DLC:n kommer. Och där får vi se Norrsänkterna i DLC. Så vad kul om han har sett också. Norrsänkterna i DLC. Dansa. Fylla på det här först. På att vi försvinner när man ska. Trött åt huvudet. Spring ner. Okay.
Her headlines. Också. Får jag köpa? Stundplan. Nimbus. Vad är det här va? Vad vill jag ha? Tre miljoner. Miljet. Västra. Här kan jag köpa. Nimbus. Västra kan man ha den här resorna här. Ja. Titan Race. Så bygga ett Titan Race. Race med Titan planet om det går att göra det. Jag testar. Det funkar. Här då. Jag har ingen väster här. Jag fick ju pengar här för banken och grejer. Flyga till ön med den här västra planen.